saksofonisten som blåste mot låret. Det er inte efter jag låt mig lures med ut på jazzklubb, det är inte. En mer sällan får jag med mig på tokundir fri jazz, som de kallert, när det inte är någon direkt ordning på musiken. I alla fall inte för otränade öron vana vid slagers och skvadradion. Annars är det många gånger väl så likriktat även det, frijassen, att en undrar om ordet fri verkligen har det att göra. Traditionell frijass är inte den, vad heter det, oxymoron det, så som en gift ungkar och så vidare. Då är det nog en hel del gift ungkarer som spelar tradfrijass, det skulle förklara mig. Nåväl, det var Lucia och alternativet för mig var att följa med frua för att lyssna på körsjungning i kyrka. Och då blev det lite för kristligt för mig, som jag tockat på båten för länge sedan. Frälseren hit och frälser mig dit, lik dinglande på kurs och så leker kannibal med nattvarden därtill, nej det får att vara. Ungeras Lucia-tåg på dagis, det vill jag bestämt inte missa, de är gulliga de, men sen fick det vara nog. Så när min kollega Skleinar med jazzskägg erbjöd mig en biljett till frijazzkvartetten Primaten, som spelte på gamle kreol samma kväll, då hade jag min giltiga ursäkt. Primaten fick hålla mig kväll kvar i det profane. Så satt vi där, Skleinar med jazzskägg och jag, med varsitt glas kölsvart pilsner på ett rangligt bord, lika ostadigt som decembervädre. Det var gött om annat folk som hade tröttse regn och rusk och satt i spänd förväntan. Kärera inte sällan med sin jazzskägg virlande i varsin lita köp med glögg. Pepparkakor förmade till musikaliska legendarer som Albert Eiler låg i små körjer på bordet för att maximera frijazzfryntle. Nu fattades bara kvartetten som skulle spela, Primaten. Men se detta herredjur var punktligt och de börjat på utsatt tid. Först steg trummisen ut och drog igång en nogsam inventering av samtliga hon hade uppställt och dunkat på. Hon lät inte rätt slö som en flug i oktober, for snarare omkring så som bara en mygge kan göra när den håller en vaken i sommarnatt. Sen föll pianisten in, han hade ene Hanna i gips, men det hindrade honom inte i spelet, han drömde i bra med hela klossen. Det vägde upp bra när den andra Hanna lurer på att bli lite för snajdigt flink. Som en gammaldags framteckning är bastant och sinnig fru som väntar med brödkavel när karn vart ute och raglade för ille på fyllan. En höll ju på frua. Sen kom ståbasisten in daskandes och gnisslandes på samtliga två stränger som satt kvar på instrumentet. Stundom hade hon en stråke gjord av en gammal handsåg. Ja, se. Sist kom saxofonisten ut. Han vaggade fram med små steg och satte sig på en stol framför trummorna. Det där är bandledern, sa Skleinar i öra mitt medan han klappade extra hårt så jazzskägge hanses höppade och fladdrade som en bäversvans på en raggares gamla bilantenn. Och saxofonisten började till att spela han och. Det var bröl som en älgtjur, det var flåsiga stöter och smattrande klappet i klapper och diskantiga brandlarmtjut och. Tja, de vanliga ingredienserna i en frijazzsöppa, fast tempot var gött, det var det. Gladjazz i friformsland kan en säga. Sen mot slutet när de hade härjat igenom några olika partier och alla fått sola av sig en smula, så reste sig saxofonisten från sin stol, ställde sig upp och drog långsamt upp vänstra benen en smula och blåste mot låret. Bronk! Tja, det hör jag till, tänkte jag, men såg till min förvånade snopnad och snopne förvåning att reaktionen på detta i publiken var rent anmärkningsvärd. De ställde sig upp, applåderade, tjoade och ropade, någon tror jag törkade en tår rent av. Vilket gensvar! Men så oproportionerligt mycket tänkte jag och trängde mig mot baren när alla fyra i Primaten kort därefter avrundet och gått av scen. Jag gav Skleinar den ene nya pilsnern och vi ställde oss lite avsides vid ett hörn nära pessoaren för att kunna dricka ut och riskera att få allt över oss i trängseln. Vad var detta? Sa jag. Det höll ju stilen bra, men hur kunde folk bli så till sig över att saxofonisten blåste mot låret? Jo, men, begynte Skleinar. Det är ju en av de sletnaste klyschorna inom hela frijassen, högg jag av. Jo, men, fortsatte Skleinar. Blåser mot låret. Det är ju så illa gammalt att varenda unge på kommunal musikskola, om det nu finns någon kvar, får lära sig att göra det redan innan de lärt sig att spela till Paris och min hatt den har tre kanter. Som de säger i de förenta staterna. Old hat, gammal hatt, utdaterat trick. Kom med något nytt! Då råkte jag få se Primatens saxofonspelande bandledare kliva ut från pessoaren bakom och jag fick mig en blick så jag kröp ihop innanbords. Han hade förstås hört min harang och skriking och såg inte just glad ut åt den ofördelaktiga recensionen. Jo men lyssna för skötta nu då, fick Skleinar ta i. Det är du som inte fattar vad det stora är med detta, men jag ska förklara så kanske du blir lite mindre i truta. Du vet inte bakgrunden, men det vet alla de andra här inne, ser du. För snart ett år sedan var hela Primaten med om en upptäckt bussolycka när de var nere och spelte i Polen. De flesta av dem klarade sig förvisso jämförelsevis lindrigt med tanke på hur kvaddad bussen blev.
Det var noen hjerneskakning der, noen frakturer og stukninger der, og lite småskråmer tvers over. Men pianisten upptäckte sen att han faktiskt spelar bättre med gips på handen sin, så nu har han på ett jämt när han spelar fast det frakturer i handleden har läckt ut. Men saxofonisten, bandledaren, han gick där riktigt illa för. Fy fan. Brötne ben, nacke och rygg, höfter och lårben, ja det var gruvligt. De trodde inte han levde en gång när de drog fram en ur bråten. Befarade att han inte skulle vakna upp någonsin eller att han skulle bli lam. Men han hämte sig, min själ, han såg så illa ut i sjuksängen, men han hämte sig. Och så fort han örkade öppna käften ville han ha saxofon tillbaka och spela på. För bara några veckor sedan tog han sitt första steg, och det har ju varit något av hans grej innan detta att blåsa mot låret, hur sletet än må vara. Och nog finns det de som spelt gitarr med tänderna även om Hendrix gjort ett före. Så nu hör du på och fatta att här ikväll var allra första gången saxofonisten lyckades höja benet så pass att han kunde blåsa mot låret igen efter den hemska olyckan. Tro fan att vi applåderar! Ja, tro fan. Och tro fan att jag skämdes. Allt är inte alltid vad man kan tro vid första påseende, och sen är det för sent när en av kamersättnas med sina syrliga kommentarer och onödiga spetsfundigheter. Jag kände plötsligt ett skriande behov av att be om förlåtelse för hela min skamliga existens, mer akut än om jag följt med frua till kyrka där de uppmuntrar till dyligt och vill rentvåga från försyndelser. Men saxofonisten stod inte att finna, han hade redan försvunnit från platsen. Det blev att jag gick hem istället och drog något gammalt över mig. Ett lapptäcke, varunder jag drömde om alla andra klåpigheter jag sagt och gjort. Och att jag var bussförare och att en jazzorkester i Polen och vägar började bli skumpig och... Jag vaknade av ett skrik, bara minst ungen som var hungrig. Det blev en lång gemensam frukost med rekapitulering av vad grannsjunga hade varit i kyrka och vad med göttigheter unger har fått bakom med barnvakten. Själv sa jag inte med om kansern jag var på eftersom hågkämsten av min glappkäftighet ännu skavde på samvete. På jobbet fick jag löv oss fråga sklej när om primaten skulle spela snart igen. Jag söv uselt att mardrömmer och vill be saxofonisten om ursäkt så fort som bara möjligt, sa jag, innan hela julgrejen är i fara för mig och... Jo då, sa Skreinar och gnev sitt jazzskägg medan han bläddrade i kalendern där han hade koll på allt viktigt, däribland var och när primaten spelade. De har faktiskt konsert strax igen på samma ställe nu till helga. En julspeling då i till och med ska spela in en liveskiva på ettårsdagen av bussolycka, för det ersätter det ledsamma minne med något roligare. Ska vi gå bägge två igen, menar du? Det menade jag, och det gjorde vi. Samma bord, samma kölsvarta pilsner, koltrain, pepparkaka och glögg, fullt med folk. Vi var i god tid, och när jag såg bandledaren, saxofonisten alltså, gå mot samma pessoar som där min pladdriga fadäs utspelade sig sist, passade jag på att gå fram till hemmen för att jag försöker göra mitt klöveri ogjort. Ingen fara, sa han, du behöver inte ursäkta dig. Jag håller till och med dig själv ömmet. Det är att väl sletet detta med lårblåsningar, men ska inte nöja sig med minsta möjliga insats, och det är välbekanta, även om man har en dålig dag. Har ni gett sig upp på scen för en natt beauty, för att kunna utvecklas och gå vidare? Det är snarare jag som ska tacka för frispråkigheten. Silkeshandskar då, för ingen spelarna bra frias med. Jo, men by inte jag. Men nu är det du som får ursäkta mig, högan av. Jag är så illa nögad att gå in på pessoar nu så vi kan börja spela sen. Annars kanske jag rent av pessar mot låret, skrattan och gav sig in där kärera lätte på trycket mot en röstfri plåt som sett mer än den kan förtälja. Själv slog jag mig ner jämte sklejnar igen med en stor börda mindre om axlarna. Fri! Kanseren blev väl så spännande som förra gången. Det är bra fart och drag i primaten, ska jag säga. Och nu när det var inspelning och allt kom de påpassligt nog igång ännu ösigare än sist, så det var högst njutbart. Skleinars jazzskägg pekade styvt uppåt, en aktiekurva mot ett högt betyg. Och sen när det drog sig mot sista låten, ja nu kände jag igen temana från gången innan, så restade han sig upp från stolen, saxofonisten. Och jag tänkte att nu gör han det igen, gud låt han men inte misslyckas med detta nu, bara för jag varit och stritt för illa och äventyrat den inre balansen förut. Men det gick bra, han höjde vänstre låret, men, så blåste han inte, utan han fortsatte höja benen mer och mer. Nej, vad blir detta, tänkte jag, han får inte vri höftleden ur le, skruvra, där är jag väl inte borttagna än. Det kanske spricker och flyger och far, men han fortsatte och fortsatte. Alla vi andra i publiken gapade stort och höll andan när vi såg en svaje på ett ben med allt mer höjt vänsterben. Skulle han blåsa mot smalbenet? Nej, han fortsatte mer ändå och pressade sig mer än någonsin förr. Vad skulle han göra? Han blev isär alldeles, men sen kom det, det kom. Han blåste mot hälen! Skrunk! Och sen med ett stamp ner med bägge fötterna stadigt på golvet igen, lade de alla fyra i primaten i en överväxel och körde löss i en triumfatorisk notkaskad med trumvirvlar som en malström innan konserten var till ända med ett unisont splodonk. Nu klappade jag, applåderade och tjoade och ropade ivrigt som en salig småunge. Vi var alla euforiska, både publik och orkester, och jag fick till och med törken och blött från ljugomvrån.
En kjempe som dødsforaktende blåser bort sin egen akilleshæl, ja, det var jagge meg fri jazz, det. Og som sagt og utlovet har de sen dess släppt innspelningar på skiva og. Jag spelar den jämt. De som inte var där kanske inte kan urskilja just det där specifika blåset mot hälen som är särskilt. Bland allt det andra larm i friaskampötten, men vi som var med och vet, vi minns och hörer. Åh, det är grant, det är magnifikt. Musik blir inte bättre än så. Och lyssna nu, strax kommer det igen. God jul på er.